Det är ju en sån här äkta telefon. Vad har du gjort? Von Fanderbom, ja. Det vet ju alla. Han var ju en liten äppelsinnad sin årsångare. Vid en gorskör i Toskana. Men sen fastnade den lilla kulpåsen i gylfen så han gick och blev bas. Oj. Det var en honningsvärd. Ja, då vill jag så lite. Obristen Wilhelm Schadenmeier i detta stycke var ju som bekant vansinnigt förtjust i kalla soppor. Men hur vet man då detta? Vi börjar med... Jo, det är Sten Broman. Tystnad. Sten Broman. Silence, please. Vad i assen var detta? Vem är ni? Ja. Ja? Torbjörn. Får jag fråga kandidaten, ser han inte att jag försöker göra en frågelek där vi spelar musik av centraleuropeer? Jaha, vilket år är detta? År. Vi skriver detta år 1966. Ja, här är det 2006. Jaha, då ska så ni representera framtiden. Ha! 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 Ja, då förlåt mig, men du ser för jävligt. Får jag fråga, finns det dragspel i framtiden? Åh, herregud, ja, då får ni uppleva den utan mig. Dragspel, detta är djävulens instrument. Får jag fråga, vad har ni konsert? Ja, Berghagen är sjuk, men Schiffs är här. Schiffs und Berghagen. Jaha, låt som tysk gladporn, då får jag mig. Folk som gnider sig pornografiskt bland en massa korvar och annat kallskuret livsmedel. Ja, det blir så lite. Vad heter alltså stycket? Vem skriver och vilket år avses? Du kan få en ledtråd. Det går i F-dur, de fyra första takterna. Kan det vara Mozart? Ja, det kan det. Men är det det? Ja, det är det. Men är det Wolfgang Amadeus Mozart? Ja, då har jag ut detta och går vidare till Bachs fuga för klarinett, violin och lastbil. Varsågod!